God morgon, vi håller på att vakna upp. Vi har sovit utanför Mönsterås idag. Och jag står här och lyssnar på fågelkvittret och ser på fjärilarna som flyger omkring. Dagen håller på att vakna till liv och det får mig att tänka på de som inte längre finns hos oss. Som den här Sion som har lagt ut de här cacherna vi ska ta idag. Han har lagt ut dem i form av en björn här ute söder om Mönsterås. Och de har vi tänkt att logga idag till hans ära. Så häng med nu på dagens äventyr när vi omvandlar den här björnen i form av mystar till glada gubbar. Nu åker vi! Och där var första cachen på den här rundan loggad. Woho! Då är vi igång. Då har vi bara 88 kvar. Vart har vi nästa då? Den är en bit bort. Oj, där bort. 500 meter bort. Yes, vi får rulla vidare. Den här var en bit ute i terrängen. Ja, frågan är hur långt. Ska jag hämta telefonen eller? Jag hämtar telefonen, det blir lättare. Jaha, du har hittat den redan? Ja, men du är så snabb. Men jag ska springa och leta telefon, då letar hon reda på den. Vad var den här gången? En svart bison. Jaha, då tar vi nästa. Den är 300 meter bort. Ledtråd tall. Ja, de är svåra de här inledningsvis. Svarta bison som hänger i en gran. Det var den här inte så tät gran, så det var väl bra där. Ja, nästa ligger där borta. Vi kör. Gran. Snyggt. Hitta den med. Chauffören ger sig tillbaka. Det var nummer 12. Går undan. Nästa är en typ en korsning. Skylt är ledtråden på den. Skönt, det är bra väder idag för det här. Det är runt en 18 grader. Det blåser ingenting. Och det regnar ingenting. Det är skönt. Nästa är en adder. Det är skylt. Morgon. Ingen bil. Återställ. Och gå vidare. Har du den? Du är ju bäst på det här. Du kan det där med bisonjakt. Jag tror det här var nummer 22 i serien. Jag är lite sliten. Vi har hållit igång nu och är kanske till 3 dagar. Tidigare har vi varit på Öland och den videon går ju att se på kanalen. Där vi loggade en massa challenge. Och nu är det en PT. Med andra mystar. Och jag tar på krafterna, men det är ju inte 20 längre. Nej. Vi kommer fram till nästa. Jag ska hänga i en gran och jag ser den. Snygga svarta bison. Nu ska vi se om vi kan få ut loggboken. Hopp. Ja, men de flesta har varit ganska lätta att hitta än så länge. Så, de har ju hängt i granar. Nu åker vi vid en större väg så då får man parkera lite bättre. Och kanske gå en bit. Men det gör ju ingenting, det är bara skönt att röra på sig.
Ska vi se vart nästa är. Där, typ 400 meter bort. De ligger tätt. Det är bara att köra på. Det var nummer 36 i serien. Så det är väl lite mer än hälften kvar. Fullt gas, framåt! Och där tog vi nummer 55 i serien. Det går bra nu. Och det är helt fokuserat på loggandet. Det är mycket skruvande på de där. Ungefär en 10 varv för att öppna. Och sen ska man rulla ut loggremsan. Och sen är det 10 varv för att snurra ihop den. Nu kör vi till nästa. Yay! Jag har den! Där hittar min plats. Jag tror den här kanske är nyservad, det var inte så många på den. Det var en utan bison. Här var den ju. Min ständiga sekreterare. Jag gör mig redo för nästa. Nummer 57. Då är det inte långt kvar. Jag ska titta närmare på en igen. En. Va? Hon har den! Hoppa! Långt in i en buske. Ännu en smilegubbe på kartan. Vilken smilegubbe i ordningen då, tänker ni? Jo, nummer 60! Woo! Om jag har räknat rätt då så är det bara 39 kvar. Kämpa, kämpa Gunnar, kämpa. Ja, nästa då, är vägen bort. Nummer 61. Ledtråd gran. Den sidan. Vi åker. Så ja, bra. Nummer 61, var har vi ner den? Den är ny servad. Så det borde vara först på den här lågremsan. Nej, vi åker vidare till nästa. Inte där. Nej, då kollar jag här. Se. Inte här heller. Aj! Jo, här var den! Woho! Ja! Börjar bli lite trött alltså. Och hungrig. Klockan är väl runt 1. Vi har inte käkat någonting sedan frukosten. Ja, vi tog en liten break bara, käkat lite bullar och frukt så. Men annars har vi liksom bara loggat på. Man börjar bli lite sliten. Jag börjar bli sliten nu. Är det en eller är det en gran vi ska titta i? Ja. Jaha, de var här framför näsan på mig. Jaha. Egentligen spelar det ingen roll vilket träd det är, bara hänger en burk i den. Mm. Ja. Sorry. Och det var nummer 85. Så då är det alltså 4 kvar, sen är vi mål. 4 kvar. Ska vi se. Och vill de ha ledtråden till nästa. Magnetisk på nästa. Kan vara gran, det kan vara en. Nej. Men de brukar inte vara magnetiska. Magnetiska gran. En under eller?
En nano på dig. En nano till mig. En gift. Ja, du gav den till mig också. Ja. Jag är jättebra på det. Men om det kommer en bil bakom oss, då är det ju Kilo. lite jobbigt. Jag ser den. Jag hittar en plats här. Det är piliduttigt. Nu ska vi se. Sådär. Ja, men ja, du kan få rulla ihop den om du vill. Piliduttigt. Så har jag redan glömt vad det var. Kollade att det var på nästa. Du vet att hjärnan är inte... Magnetisk vänster. Hjärnan är trött och benen är trötta. Det är piliduttigt. Så. Bra jobbat. Och så det. Det här rullandet. Så. Varsågod. Och sen tillbaka. Bra. Nu kan vi åka. Vi är nu framme vid sista burken. Kommer vi hitta den? Ja. Ja. Den. Yes. Snyggt. Så ja, kan vi ta och fira med lite Lite kärn. lunch. Lite frystorkat ska vi plocka fram. Lite frystorkat, vart har vi den någonstans då? Vill du ha chicken pasta eller vill du ha chicken pasta? Vad är den också? Bolognese. Pasta bolognese blir skitbra. Vi har alltså omvandlat de här frågetecknen nu till smilegubbar på kartan. Whoop, whoop. Tusen tack för att ni har tittat och ta er hit och logga den här nallebjörnen. Spectacle Beer är CEO och rundan underhålls av Mullvaden 73. Nu efter hans bortgång. Tack så mycket och glöm inte prenumerera, gilla och dela så hörs vi snart på nya äventyr. Hej då!